Hej, jag heter Mikael Nyström, jobbar som konsult på företaget Trusac i Stockholm. Och jag gör väldigt mycket saker som konsult och en av de sakerna jag gör är att hjälpa kunder att migrera från tidigare operativsystem till Windows 7. Och som en del av det så behöver man ha en referensimage eller anpassad installation eller någonting i den stilen, vad man nu ska kalla det för. Vi brukar kalla det för referensimage, en del kallar det för custom image. Men i grund och botten så är det helt enkelt så att jag tar den Windows 7-installationen som jag får ifrån Microsoft, det vill säga från DVD-skivan. Jag hämtar hem den, jag installerar Windows på en virtuell maskin, jag lägger till de programmen jag vill ha. Jag kör någonting som kallas sysprep och capture och fångar den här maskinen till en VIM-fil och sen rullar man ut den VIM-filen. Och anledningen till att vi gör det här är att jag inte vill ha standardinställningarna som kommer från Microsoft. Jag vill ha annat tangentbord till exempel. Jag vill också ha alla patchar och jag vill ha en del applikationer installerade. För att göra det här så finns det egentligen två sätt att göra det på. Det ena är att man gör det helt manuellt naturligtvis. Och det är ingen fel idé annat än att det just är manuellt. Om man kommer att göra det några år framåt så är risken att man inte gör det likadant väldigt, väldigt stor. Jag föredrar att använda ett verktyg för det här. Det verktyget som vi sitter och tittar på just nu heter Microsoft Deployment Toolkit. Det här är version 2010, update 1. Det finns naturligtvis planer på en senare version, nämligen 2012 som kommer någonstans Q2 tror jag det är, det vill säga någonstans innan sommaren. Det man gör är att man skapar ett så kallat deployment share. Och det är helt enkelt en mapp, inget konstigt alls. Lägger man på ett lämpligt ställe. Kallar den för demo 001. Kallar den för demo 001 och så delar vi ut den med demo 001 dollar så att den är dold. Demo 001. Och sen så går vi igenom den här whistlen lite snabbt. MDT laddar man hem från Microsoft, den är kostnadsfri och det enklaste sättet att hitta den är www.microsoft.com/mdt. När man väl har fått upp ett sånt här share så importerar man operativsystemen, höger musknapp, import operating system och det är full set of source files som man använder för att läsa in den och man pekar helt enkelt DVD-skivan. När man har importerat det, ja då kan man om man behöver lägga till packages. Packages kan vara language packs. Det importerar man på samma sätt. Man pekar till platsen där det här language packet är nedladdat. Men det kan också vara patchar som man vill få in här. Inte generellt sett alla patchar utan det ska vara speciella patchar. Därför att den normala patchhanteringen tar vi via VSUS för att slippa hantera det här manuellt. Vi kan också lägga till applikationer så som Office eller andra saker som AppV och sånt som vi vill ha in i vår referensimage. När vi har importerat alla våra beståndsdelar, ja då går vi till fliken Task Sequence och skapar en Task Sequence. Det här har jag redan gjort. Naturligtvis så kör jag som alla andra matkockar gör. Jag har förbakat detta. Och här har jag importerat operativsystem och där ser ni att det ligger Windows 7 Enterprise. Jag har faktiskt server liggande här också. Jag har också ett antal applikationer och det finns lite applikationer som ska installeras. Eventuellt vill de ha det. Här har vi lite konfigurationer som ska köras. Här har vi AppV-klienten till exempel. Och här har vi lite andra konfigurationer. Det är byggstenar helt enkelt. Så jag går ner till min task sequence. Skapat en mapp och jag har skapat sekvenser. Men jag tänkte först göra en ny. Så jag gör en ny task sequence och kallar den för ref. V7X86 version 1, ref image, Windows 7X86 version 1, demo. Nästa, det är en standard client task sequence jag ska ha. Nästa, jag väljer operativsystem. Tar en 32-bitars Windows. Jag behöver inte ha någon nyckel, det är en referensinstallation vi ska göra. Jag talar om vad det ska ha för namn och sådana saker. Allt det här går faktiskt att ändra i efterhand också så det spelar inte så stor roll vad man fyller i. Jag tänker inte specificera någon lösenord, eller jo, det gör vi. Vi lägger ett lösenord i imagen, password 01, som är det standardiserade, extremt komplicerade lösenordet. Next, next och finish.
Och jag har gjort en så kallad task sequence. Och om man öppnar den här sekvensen så kan jag dels se vad som kommer att hända. Och jag ser här att jag vill köra Windows Update och den är avstängd. Så jag går in under Options och enablar jag just Windows Update-stegen så den kör Windows Update. Här kommer den lägga in till applikationer. Och det här är egentligen steg för precis alltihopa. Den kommer att alltså installera Windows. Den partitionerar, eller först börjar med partitionera och formatera hårddisken, installera Windows. Och går igenom alla de här stegen. En del av de här stegen kommer inte göras därför att de har villkor satta på sig. Men man bör aldrig ta bort något av det som ligger här. Därför att det gör bara att sannolikheten för att det krånglar är oändligt större. Vill jag göra inställningar direkt i Unattend XML-filen, ja, då går jag till OS-info, klickar på Unattend XML och då kan jag redigera Unattend XML-filen. Men vanligtvis behöver ni inte göra det. Det kan finnas några inställningar som man eventuellt vill göra. Och det beror på att man eventuellt vill anpassa Internet Explorer. Nu tryckte jag på den här knappen som då blir, försöker generera en image. Och det kommer faktiskt inte gå på den här maskinen därför att jag har fel version av operativsystemet. Jag kör på en 64 och då kan jag inte redigera 64 bitars image här. Hittar en rätt fil, ja då ser det ut så här istället. Och då kan man gå in på de stegen som faktiskt behöver konfigureras. Och det kan vara det där. Under Specialized Internet Explorer så har jag några tips här. Det ena är, vi kanske inte vill köra DevTools så jag stänger av DevTools. Jag vill inte köra Run First Wizard, så jag stänger av den. Jag vill inte lägga på accelerators. Saker som jag inte vill ha. Det kan finnas andra inställningar också om man vill göra det. Eller så vill man köra Internet Explorer 9 och då lägger man på den istället naturligtvis. När det här är klart så sparar jag det och nu tänker jag trycka nej, därför att jag vill inte ändra de här sakerna. Och sen så trycker jag på OK. Då har jag gjort en sekvens. Jag har importerat operativsystemen, jag har lagt till applikationerna, jag har gjort en sekvens. Jag behöver bootmedia. Höger musknapp, update deployment share och generera den faktiskt till ISO image share och VIM-filer. Och sen hoppar man ut den från den här maskinen och så letar man rätt på en virtuell maskin istället. Och den virtuella maskinen i det här fallet ser ut så här. Och den botar jag då på den här ISO-imagen som blev genererad. Och som ni ser då, där man vill ha en stor förvåning, så har jag då just någonting som heter Ref Image Windows 7 x86. Och så trycker man på Next här. Och så ska den heta någonting, det spelar ingen roll vad den heter. Next. Den ska joina sin workgroup när vi ska göra en referensimage. Next. Jag ska inte återställa någon data därför att det här är en referensimage. Next. Jag vill sätta språk och det skulle jag kunna göra så att jag faktiskt tar sätter rätt språk. Det är svenska i det här fallet. Next. Jag vill sätta rätt tidszon. Det här är inte viktigt. Det går att göra när man rullar ut imagen också. Jag kanske vill ha olika applikationer. Och jag vill ha, om man går till installation så vill jag ha, låt oss säga att jag vill ha Visio Viewer installerad och välja Visio Viewer. Och jag vill ha Acrobat, nej det vill jag inte ha, den är för gammal. Vi tar Visio Viewer. Next. Och jag vill ju göra en referensimage så jag kryssar i rutan här. Capture an image of this reference computer. Och så trycker jag på Next. Och så trycker jag på Begin. Och resultatet är att den nu börjar installera Windows. Och kör Windows Update. Installerar applikationerna. Startar om, gör en sysprep och laddar upp imagen. Så om ungefär en timme så har jag en referensimage klar att använda. Och det är så här jag gör referensimager. Nu såg ni att jag hade en wizard här. Kan man automatisera wizarden? Ja, det kan man göra. Kan man ta bort i stort sett alla frågor? Ja, det kan man göra. Och då ändrar man i sådana fall i en fil som heter, eller en inställning som ligger här under som heter Properties. Och där har man regler. Och då kan man lägga till, till exempel, jag vill inte fråga efter tidszon. Så lägger man till skip. Time zone. Och hur får man reda på alla de här sakerna? Jo, man klickar faktiskt på hjälpen så får man ganska mycket guider om hur man kan ställa in de här. Det finns mängder med filmer på internet och det finns väldigt mycket bloggposter som beskriver hur man gör det här i detalj. Det finns också böcker och när det gäller just Microsoft så har de en de
tre, fyra första kapitlerna utav en bok som man kan ladda hem ifrån Springboard. Jag tror att den ligger, om jag går hit så ska jag hitta den. Och då kan ni läsa på om det, www.deploymentbunny.com. Det finns alltid någon kanin någonstans. Och här har vi en utrullningskanin. Och där har vi den boken som man kan ladda hem kostnadsfritt. Och den täcker upp detaljbeskrivningar för exakt hur man gör en referensimage som jag kort här beskrev. Och med det sagt så hoppas jag att ni förstår vikten av att göra en referensimage och i principerna för hur man gör. En del brukar fråga mig, varför gör du det automatiserat? Och svaret är jätteenkelt. Det är så tråkigt att installera Windows manuellt att jag har andra saker för mig. Och jag har svårt att komma ihåg exakt hur man gör, så därför vill jag ha möjligheten att repetera det. Med det sagt, ha en trevlig fortsättning på dagen eller på dygnet, så hörs vi säkert igen. Hej då!